Han får blommor som alla och kramar när han kommer upp mot mig här. Vi gratulerar till det här. Stort tack, stort tack. Hur gick det här loppet? Hur tyckte du han var under resans gång? Ja, man är lite ofokuserad och fattar inte vad det går ut på. Så lite svårt i svängarna, det fick man hjälpa han lite. Så försökte ta sig igenom sista sväng och sen gick det och körde den vart rakt. Och då kontrar han ju ordentligt och vann ju ganska komfortabelt ändå. Hur var det i slutet av sista kurvan? Var han lite förbi Mahoney? Ja, och det är ju, man vet ju aldrig om man ska kunna ta tillbaka det försprånget som han fick där. Men han kände starkt, så det kändes som att det försöka vara kall och inte försöka lopp här i svängen, så skulle vi ha bra chans. Samarbete med Berglöf, det fortsätter bra? Ja, jättebra. Det är ju jätteroligt. Får ju köra hans fina hästar här nu och det är bara att tacka och ta emot. Och så är det ju, han är så bra och trevlig anställda också. Så här har ju Thomas Edman gjort ett bra jobb här. Förstår jag. En start kvar här nu, Making Magic. Vad tror du om den? Ja, men det är, framförallt så får vi nog jaga en bra peng. Han har galopperat lite sådär, men har gått skapligt i skymundan några gånger. Men vi får köra på lite chans, men då kan man också dyka upp i ett sådana där lopp. Året i övrigt har gått väldigt bra. Ja, och framförallt sista liksom, månaden har det verkligen, verkligen rullat på. Så att det är jättekul. Och Stall Berglöf har ju toppform. De vinner nästan var och varannan gång nu. Det låter bra det. Grattis. Ja, tack.